Visste ni om, grabbar som sitter här framme, att det tydligen är så att kvinnor, det här läser jag i tidningen, gör 3 gånger så mycket hushållsarbete som vi män? Ja. Det är fruktansvärt, tycker du inte det? Ja! Jag skäms, det sa jag till min städerska att... Nej, det sa jag inte. Jag sa... Det betyder, det är en flex som har missat där i hörnan. Men det är roligt, jag har faktiskt en städerska. Och hon är så jävla grym för att polacker är... Hon är polack, hör och häpna. Polska. Och hon är så jävla duktig på att städa. Hon stryker allt. Det är, hon stryker mina skjortor, hon stryker mina byxor, hon stryker mina strumpor till och med. Då är det svårt att klaga, eller hur? Man kommer fram med en strumpa som är lite skrynklig. Man bara, you missed. You must, what's wrong with you? Am I supposed to pay for this shit? Jag skulle faktiskt vilja ha en betjänt också. En sån här butler hade varit väldigt kul, men det hade varit väldigt absurt också eftersom jag bor i en trea i Liljeholmen. Då hade man ju sett honom hela tiden, för i sovrummet kan han ju inte vara. Vardagsrummet är ju ofta så sitter och försöker skriva skämt. Och då, så att, jag klagar som fan nu. Jag tänker se framför, han skulle sitta i hans kontor skulle vara inne på toaletten helt enkelt. Han sitter där inne och han kommer in och bara... Han bara, please. Nej, det skulle jag inte säga. Jag skulle inte ha råd med en riktig butler från England. Skulle mer vara, vad i helvete gör du på mitt konto?